Forskningsprogrammet Landpaps har som mål att ta fram nya strategier för planering, styrning och beslut som kan stärka landskapets biologiska värden och samtidigt främja hållbar användning av naturens många nyttor för människa och samhälle. The aim of the subproject is to reframe the dominant narratives that are actually inhibiting transformation towards multifunctional and biodiverse landscapes. And within the program we see an imaginary as a collective vision of desirable futures. That vision needs to be robust enough so that it can be accepted and institutionalized. Då är det många intressenter som har många olika mål och hur de går tillväga för att uppnå sina mål påverkas av många historiska och nutida faktorer. Det kan vara ekonomiska faktorer, institutionella faktorer, kulturella faktorer och så vidare. Så min del av projektet är att försöka att lägga ett pussel med alla dessa olika faktorer och förstår riktigt hur vi skulle kunna få till multifunktionella landskap. Vi fokuserar i 9 delprojekt på olika landskap där vi samarbetar med lokala, regionala och nationella aktörer för att utveckla och diskutera visioner om önskvärda framtid. I delprojekt Skog så jobbar vi med att försöka förstå utmaningar och möjligheter med att säkerställa multifunktionalitet ute i skogslandskapen. Och vi använder ordet multifunktionella skogslandskap för att belysa den mångfald av olika behov, intressen och ekosystemtjänster som finns. Syftet med min del är att se hur EU:s jordbrukspolitik kan användas för att styra också det svenska jordbrukslandskapet. Tillsammans med min handledare Mikael Gilek så kommer vi fokusera på multifunktionalitet och biologisk mångfald inom kust- och havsområden. Vi kommer även titta på hur vi kan uppnå mer hållbara kustsamhällen där vi kan leva och verka i harmoni med naturen i framtiden. Vi kommer studera framförallt koppling till de gröna miljöerna och hälsa och biologisk mångfald i städer. Bakgrunden är att det finns många bra konventioner, det finns många bra policier i det urbana landskapet, men i slutändan är det ofta så att de gröna miljöerna försvinner på lång sikt. Så vi kommer försöka jobba väldigt nära renskötarna, bygga vidare på det, sådana arbetssätt som vi redan har gjort. Och då ska vi ta oss från den här dagens från samebyarnas sida sett, ganska alarmerande situation mot en mer multifunktionell framtid. Det som utgör projektets framgång är ett tätt samarbete mellan olika delprojekt. Vi diskuterar regelbundet gränsöverskridande frågor och olika delprojekt samarbetar. Dessutom har vi regelbundna möten med representanter från myndigheterna som Naturvårdsverket och HaV. Vi ska göra som vi kallar ett övergripande manifest med råd och rekommendationer. Men det här är någonting som växer fram tillsammans med olika aktörer och brukare i landskapen, tillsammans med andra intressenter också. Och det kan handla om att allt ifrån att ta fram underlag till en handbok eller mer konkreta förslag som rör hur regelverk och andra styrsystem kan utvecklas. Och där är ju både Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten centrala mottagare, men också det politiska systemet i stort.